Och att vara med och skapa den här Södertäljerullen har varit ett väldigt spännande projekt som jag och mitt team då tog oss an för en tid sedan. Och när vi började titta på Södertälje så är Södertälje en spännande stad på så sätt att det är ju en av de få faktiskt städer som förknippas med någon form av mat historiskt. Alltså Södertälje är ju kringelstan. Och sen så finns det ju Södertälje mångkulturellt och sen så skulle den här produkten som vi skulle ta fram skulle ju då fungera framförallt i skola och offentlig måltid. Och det, mot den bakgrunden så skapade vi Södertäljerullen. Och våran ingång i alltihopa var ju då att försöka skapa den, jag säger, skapa den nya Kringland 2.0 på något sätt. Alltså någonting nytt som ska fungera i den tid som vi är idag. Utgångspunkten har ju varit väldigt mycket att försöka arbeta med bygdens mat. Alltså de goda råvaror som finns på den här platsen i närområdet. Och förena det med det mångkulturella Södertälje, de nya svenskarna, och skapa en rätt som ska fungera för alla.